måste erkänna så till Bolts. När jag kom till klubben så var ju mitt mål att vi skulle vinna titlar och spela i Europa, och allt det har vi gjort. Så det är svårt att säga vad som var det bästa, men hvis jag ska välja en ting så är det ju Champions League. Gruppspelet där och när vi gick in i Champions League, hela den resan och hela resan i Europa, det var något speciellt och något som man inte får uppleva så många gånger i sin karriär, så det är jag riktigt glad för att jag får gjort, och jag hoppas ju självfallet att man får göra det några fler gånger, för det är det bästa jag gjort. Bryggekampen där sista när jag fick 2 assist där, skulle jag nästan säga att den kampen var en av de bästa, och det finns några andra som också är goda, men det är svårt att säga, men med tanke på att det var Champions League så skulle jag säga att det var den bästa kampen. Det är någonting som jag verkligen utvecklat sen jag kom till klubben, och jag har alltid velat göra mycket assist och var delaktig i offensiven, och det har verkligen blivit här, och ja, jag får tacka mycket mina hållkamrater och ja, coacherna som har trott på mig, och jag får mycket speltid och gett mig mycket förtroende, och vi spelar på mål som passar mig gott, där man kommer runt mycket och får vara med i offensiven hela tiden och komma till inlägg, så de har verkligen gjort mig till en bättre spelare. När jag kom till klubben så trodde jag att jag visste allting. Man trodde man visste allting omkring fotboll, på och utanför benen, mat och restitution och allting. Men egentligen så visste jag inte så mycket, utan jag har lärt mig otroligt mycket sedan jag kom till klubben. Och det är så många människor här som har hjälpt mig så mycket, så jag blev en bättre spelare på benen på alla områden. Och ja, 2,5 år här, då blir man en mycket bättre fotbollsspelare. Nej, men klubben har betytt sin summa för mig. Jag kunde inte valt ett bättre ställe att komma till efter Göteborg, och jag är riktigt, riktigt glad att jag får spela i den här klubben och mött så många fantastiska människor som man kommer ha kontakt med länge, och ja, jag hoppas att man kan komma tillbaka här en dag om de vill ha tillbaka mig, självfallet. Och det är säkert också, det är också min plan att man kommer tillbaka, för jag har haft det så gott här och utvecklat mig riktigt bra, så klubben betyder verkligen mycket för mig, och jag känner att Köpenhamn, det är min klubb i Skandinavien, så det är en klubb jag hoppas jag kommer hem till senare. Vi satsar på att du laver en Pierre, så når han har skrevet 5-årskontrakt, så kan vi bytte igen næste gang. Ja, det kan vara en plan. Vi får se. Jeg hoppas at jeg kan være i Europa lidt længere, men sen at jeg kommer hjem, det er min plan i alle fald, så får vi se om det bliver så, men det hoppas jeg. Du skal ned til Delaney. Tager du ham med hjem så? Ja, men det er en god plan, at vi spiller sammen der nogle år og gør det godt der ute i Europa, så kommer vi sammen hjem. Jeg tror han også har en plan at komme hjem sen, så vi får se om det bliver så, men ja, det skulle være en drøm for både os og klubben, tror jeg. Det blev alt jeg hoppades på, lite mer, og jeg har haft det sindssygt godt her, og det her er en klub som man skulle kunne spille i hele karrieren. Det er for at ja, det kan man också se på spelarna, att många som har varit i Europa, de kommer också till BT-klubben för de har haft det så gott här, och ja, jag tror inte man förstår hur gott man har haft förrän man har gått tag ut i Europa, och det kommer jag säkert förstå när jag är i Bremen, att det kommer säkert vara gott där också, men så här gott som det är i Köpenhamn, det är svårt, så vi får se vad det blir, men ja, klubben som sagt har betytt väldigt mycket för mig, och jag är otroligt glad att få spela här och möta så många fantastiska människor, och ja, det har blivit en succé, och det är jag riktigt glad för. Vad vill du säga mest? Nej, men vi saknar den dagliga det dagliga träningen och komma in här på nummer 10, och ja, jag älskar att vara här, och många säger att det är här jag bor, men det, jag följer det som ett andra hem. Man brukar så många timmar här i gym och på utanför benen och ja, på hela anläggningen, så ja, jag kommer sakna det här mest, och sen självfallet kamperna och spela inför våra fantastiska fans och spela i parken, det är något speciellt, och speciellt då de europeiska kamperna, det är en alldeles extra som jag kommer huska och som jag kommer sakna. Vad vill du gärna att fansen ska huska dig för? En spelare som alltid är 100% och alltid gör sitt bästa och är klar till varje kamp, men också en spelare som har gjort det gott för klubben och varit med till en succé som vi har gjort och skrivit historia, och en spelare som följer mina assist också, en spelare som var offensiv och gjorde många, många poäng, men framförallt en hotspelare som alltid är 100%. Allt det bästa framöver, tusen tack för din tid här och hälsa Delaney där nere. Tack så mycket, det ska vara.